Pia-Lena Björnlund heter jag som pratar nu. Jag är museipedagog på Kalmar läns museum. Och ska tillsammans med Nina, nu sitter inte du i bild så mycket Nina, men hon är med mig också och hjälper till. Så ska vi försöka ta oss igenom det här programmet som vi har framför oss. Med oss för att sköta teknik och chatt så har vi Oskar Engberg från Riksantikvarieämbetet och Stefan Siverud från Kalmar läns museum. Och det känns väldigt tryggt. Och är det några frågor så får ni hemskt gärna skriva dem i chatten då under varje föredrag. Så tar vi dem efter föredraget. Nu ska vi se, vad ligger vi till i tiden? Ska vi ta en liten paus innan så Nikolas kan göra sig i ordning? Ja, eller vi kan ligga kvar medan vi byter. Jag kan svara och berätta lite mer om de här två dagarna. Det sker ju nu under eftermiddagen så har vi 4-5 presentationer. Och sen så kör vi även imorgon förmiddag. Och då startar vi med inledning klockan 8:50. Så då, med det så vill jag presentera min kollega Nikolas Nilsson. Som kommer att berätta om två digitala plattformar som representerar två väldigt olika platser. Så välkommen Nikolas. Sådär. Då så. Att göra det otillgängliga tillgängligt. Ja, det är någonting som vi har jobbat med under ett par års tid faktiskt här på museet. Lite grann var Örjan inne på det tidigare när han pratade om det jobb vi har gjort vid Sandbyborg. Sandbyborg har blivit något av en testplats för många olika saker och just när det gäller GIS då, som Örjan pratade om, så har vi jobbat ganska mycket med den senaste tekniken när det gäller det. Och där har vi då kunnat förmedla saker i realtid när vi är ute och gräver. Och vi har också kunnat delge det här i form av story maps som det kallas, som är ett verktyg inom ArcGIS-plattformen. Men där har vi liksom jobbat mycket med för att kunna delge så mycket som möjligt till så många som möjligt. Och därför så är det inte så konstigt att vi fortsätter på den här vägen då, att jobba lite grann med nya programvaror så att 360 det är liksom ytterligare ett steg i den riktningen. Och vi ska då titta på två olika exempel idag här. Dels då som Pelena sa så är det ett arkeologiskt exempel här. Det är från Öjabimotet som vi grävde 2020. Det här var en plats som var väldigt svårtillgänglig rent fysiskt. Och det var också under pandemin så att vi kunde helt enkelt inte ha visningar som man brukar ha vid arkeologiska undersökningar. Så då provade vi lite nya sätt att göra det på. Och där har vi då vår första 360-presentation som vi ska titta på. Det andra vi ska titta på är då en annan plats, det är Vimmerströmska gården uppe i Västervik som är en helt annan sak. Och den här presenterar vi egentligen som en verklig digital guidning i 360-miljö. Så att det är två helt olika pedagogiker som vi testar här då för att visa olika saker. Så det ska jag visa lite grann. Och Öjabimotet då, bara för att veta var vi i världen vi befinner oss, då ligger det strax väster om Växjö, ute vid flygplatsen. Väldigt otillgänglig plats av olika sätt. Dels då så var det oländig terräng, topografin var ganska böljande. Och som vi ser på bilden här då, så är den här bilden tagen ett tag innan vi gjorde själva undersökningen, för då var det liksom bara ett stort kalhygge. Så det var väldigt svårt att få folk att komma ut dit för att besöka platsen fysiskt. Bara för att har du någon form av rörelsehandikapp så kan du helt enkelt inte komma dit eller gå ut på platsen. Sen var det ur trafiksäkerhetssynpunkt också. Det var väldigt svårt att få in folk hit. Så att därför blev ju då 360 ett sätt att testa det här på. Vi testar ju också, eller jobbar ju då med story maps som jag sa. Och även här i Öjabimotet så har vi gjort det. Och det kan se ut på det här sättet. Det ser ut som en hemsida egentligen. Där vi kan presentera vad vi gör för någonting. Vi kan visa resultat. Vi kan också visa filmer. Vi spelar in små videosnuttar. Som är i stort sett nästan live för publik då. Uppskattas väldigt mycket faktiskt för de som har kommenterat det här.
Och så här ser då den här 360-guiden ut. Man kan ju säga att det här är en form av visning av platsen. Och det som blir utgångspunkten för de här två presentationerna i 360, det är just det att det är olika metodiker som vi nyttjar här. I det vi ser här då så är det naturligtvis, det här är ju en stillbild bara, vi ska gå in och titta live alldeles strax här. Då följer man den här, dels så har man en rutt man kan följa, eller så hoppar man in och tittar på olika delar eller kapitel. Och det är det man ser till vänster i bilden då. Då kan man markera dem och gå in och titta på olika saker. I de här olika avsnitten då, så kan man ju då också trycka på saker. Så att den här presentationen är ganska interaktiv faktiskt. Publiken bjuds in lite grann att upptäcka saker. Vilket kan vara lite trevligt tycker jag personligen då. Och till exempel då så har vi också videofilmer, intervjuer med arkeologer på plats. Och nu ska vi se om vi kan starta. Sådär. Så här börjar då den här visningen med en kort informationsfilm. Sen kan man då fortsätta via de här pilarna om man vill. Vi kan ta och hoppa till något ställe bara för att se hur det ser ut. Här står man då mitt uppe i ett röse. Den här undersökningen då behandlade just gravmiljöer till stor del. Det var även boplatser. Men de stora grejerna här, det var verkligen gravarna. Så att här kan man alltså titta runt. Hur såg det ut på platsen? Och som ni ser så är det ganska otillgängligt. Vi kan ta och kika på någonting här, bara för att exemplifiera. Här har vi då knutit in även 3D i den här då. Så då kan man helt enkelt få se hur det här röset såg ut i en 3D-miljö. Så det blandas flera olika metodiker i den här visningen. Vi kan se mer här. Och här får vi då en liten intervju med den som var med på platsen. Så det är liksom verkligen så här nära den som gräver. Vilket brukar vara väldigt uppskattat ju. Vad gör egentligen arkeologer? Och om vi går vidare. Ser den här platsen. Så presenteras det olika saker här också. Här är boplatsyta som inte ser så mycket ut för världen. Men samtidigt som man visar det här så är det en berättarröst som ger lite information. Och som också då berättar lite grann om de saker som har kommit fram här. Som man då visar på det här sättet. Här får vi en liten vandring på platsen. Så nu förflyttar vi oss över ytan så smått. På sätt och vis tycker jag att det här blir ett ganska bra medie att visa på det här sättet. För man får egentligen i lugn och ro möjlighet att titta på platser. Som man vid en guidning kanske inte riktigt får samma möjlighet att titta på i lugn och ro på det sättet. Så här står vi nu då, mitt i ett röse. Vi kan kika här. Så här nära kommer man ju inte i vanliga fall. Den här tycker jag själv är väldigt trevlig. För här är man ju verkligen mitt i röset när arkeologerna gräver fram det. Och får en möjlighet att se vad de gör och hur det ser ut.
Så här bjuds man på en liten tur. Och slutligen då, när man har gått färdigt, så avslutas det hela på det här sättet. Men här har man ju möjlighet då att få väldigt mycket information om den här platsen på ett ganska bra sätt. Och som ni såg här nu så är det ganska många olika saker som visas här på olika sätt. Och det är både att vi har knutit in 3D-modeller, vi har videofilmer, det är stillbilder och sådär. Så att det blir lite grann av ett potpurri på olika sätt att jobba med förmedling. Då hoppar vi raskt över till nästa exempel. Då är det Vimmerströmska gården som då ligger mitt i Västervik. Och det är då en våning, en museivåning i gammal borgarvåning här i Västervik. Fantastisk liten pärla faktiskt, som väl värd ett besök. Den har sina problem den också på det sättet att ska du komma till den så finns det bara en liten trappa in här. Det finns det på andra våningen och det finns ingen hiss. Så att även här då, har du någon form av rörelsehinder så kan det vara problematiskt att besöka den här. Det jag visar här var egentligen hur den här våningen såg ut. Och det här är flera bilder då, som representerar olika saker eller olika rum i den här våningen då. Men då ska vi se om vi kan starta igång. Nu ska vi se. Här har vi de olika rummen. Det är otroligt mycket saker i det här hemmet som alltså stod kvar precis som det såg ut när sista ägaren gick bort och lämnade det här som ett museum. Så, då prövar vi igen. Vimmerströmska gården, vi står på gårdsplanen här. Och här får man då en liten välkomsthälsning. Faktiskt av Örjan Molander som har förflutet i Västervik. Så kommer vi in här. Och den här personen kanske ser lite bekant ut för vissa av er. Det är Pia-Lena då, som är programledare här. Som i den här presentationen agerar Stina Vimmerström, som den sista ägaren hette. Så att här får vi en personlig guidning av Stina Vimmerström helt enkelt. Och här har vi också jobbat med lite olika saker. Att i hennes berättelse när hon pratar om saker så lyfter vi fram vissa delar i form av bilder som kommer fram här. Och här nere får man ju liksom den basinformationen till det här huset och till släkten Vimmerström. Men vi hoppar vidare här tror jag. Vi ska se. Vi kan komma vidare. Så här får vi följa med upp på ovanvåningen. Som ni ser så är inte det här den lättaste trappan att ta sig upp i, kanske om man är lite vinglig eller så. Så, då står vi mitt i våningen här nu. Med massa rum som flankerar runt omkring här. Och här går vi helt enkelt runt. Och här blir det en regelrätt guidad visning. Så att vi går ifrån rum till rum. Och får en guidning av vad som syns eller vad som finns i de olika rummen. Lite olika teman bitvis då. Och likadant här då så jobbar vi mycket med att man lyfter fram saker som då Pia-Lena pratar om här. Eller Stina, vilket man nu vill säga att det är. Så det finns otroligt mycket saker att lyfta fram här. Släkten var ju en konditorsläkt i början, så att det finns mycket föremål som minner om den tiden, till exempel. Ska hoppa igenom här lite grann. Kommer vi in i nästa rum. Och jag tror att ni som ser det här
digitalt har ni kanske också, ni hör precis vad som sägs här. När min far och mor, så här får vi liksom information om mycket av det som finns i det här rummet och dess historia. Och faktum är att det är en ganska, ganska liten tragisk historia bakom det här museet faktiskt, eller personen i det. Jag säger kanske inte mer än så, utan man får ta besökare eller se den här guiden för att få mer information. Vi har jobbat lite grann med de här bilderna som poppar upp, som man säger också. Sen har vi även lagt in viss speakerröst eller vissa andra saker som ska läsas upp. Till exempel om vi har referenser till tidningsartiklar, alltså artiklar eller någonting som har refererats till, så berättas det för åskådaren då. Vi får väl säga lite grann också att det här är ju liksom liten test också. Vad fungerar egentligen att göra på det här sättet? Och än så länge, den här är precis färsk, ska vi säga. Den här kommer väl att släppas på allvar här nu i år. Så att den har inte riktigt kommit ut till alla än så länge. Men vi vill gärna få input på om man tycker att det här är ett koncept som fungerar att göra en visning på det här sättet. Det är ju lite grann som att vara på plats. Så jag tycker nog ändå att det känns som ett bra koncept att jobba med. Man går helt enkelt vidare rum till rum och får en historielektion i vad som har hänt här. Får liksom information om släktens historia och eleverna och sådana saker. Och sen avslutar vi med lite information på det här sättet. Vem som har varit med och producerat och så vidare. Och sen kan man då fortsätta sin rundvandring om man vill det på nytt här. Så att det här är två olika sätt att jobba med 360. Men som visar två olika platser också. Så att vad händer framåt då? Ja, imorgon så kommer ni få höra några kollegor till mig här, Adam och Linda, som har börjat använda 360 i sitt arbete med skolor och sina tidsresor. Så det ska bli spännande att höra. Det verkar ha blivit väldigt uppskattat att jobba på det sättet. Vad har vi mer på gång? Vi tänker lite grann på samlingarna. Vi har ju fantastiska samlingar här på museet och de är ju tyvärr inte tillgängliga för allmänheten så som man skulle önska, utan det vi tänker oss här är att kunna använda kanske 360 som ett medie för att visa runt i samlingarna och highlighta olika saker som man kan visa lite mer information om. Eller varför inte, följ med ner till Kronans vrakplats. Vi har pratat om faktiskt att se om vi kan få till en sån presentation här under våren. Det ska göras dykningar på Kronan här under vårkanten. Så vi ska se om vi kan få göra en 360-filmning från botten. Det hade varit riktigt kul att få det att fungera. Där får vi återkomma, men det ligger i pipen. Det här ska jag säga är en bild från en modell som finns här på museet. Så att det är inget djupfoto direkt. Så det var lite grann det som vi har jobbat med och vad som kommer framåt här från Kalmar läns museum. Så. Tack så mycket, Nicolas. Jag tror att vi har lite frågor i chatten, va? Det har vi. Vi har fått, tack så jättemycket. Supertrevligt att alla åhörare här är engagerade. Så att vi har flera frågor och jag ska försöka sortera bland frågorna. Men om vi börjar lite grann med de här två olika platserna, så har vi en fråga kring målgruppen. Vad har ni tänkt kring målgruppen? Är det olika för de två olika platserna? Kan ni berätta lite grann mer om vilka ni vänder er till? Gemensamt för de bägge platserna, det är väl egentligen en intresserad allmänhet. Men jag tror att den publiken som kommer till en arkeologisk undersökning, ja, det är ju en intresserad allmänhet såklart.
den skiljer sig kanske lite grann från de som går och besöker Vimmerströmska gården. Men tanken är ändå liksom att man ska kunna sprida information om olika saker på det här sättet. Så att det primära är ju ändå en intresserad allmänhet. Även om det är gångbart för andra också såklart. Toppen. Och där har vi också fått en kommentar kring spännande projekt. Finns de publikt online? Och det vet jag. Så att vi kan lite under dagen här så ska vi ta oss till att posta länkar till båda projekten. Sen kommer vi in på lite bitar där jag känner mig att våra tekniker kanske skulle ha varit med här och bara ställt frågorna. Men det handlar lite grann om då, vad är det för är de synliga direkt från olika plattformar utan plugin? Kan man köra från Windows, Mac, Android? Hur finns det några begränsningar där? Nej, egentligen inte. De är tillgängliga från vilken plattform som helst. Jag har prövat att köra dem i telefonen och det funkar också i de flesta fallen ska jag säga. Så att inga begränsningar så. Mm. Och här har vi en väldigt engagerad åhörare som sitter och kör det här demot, Vimmerströmska och Öjabimotet i headset i Oculus Quest 2. Men när hen går över till 360 så blir gränssnittshanteringen nästan till ohanterlig i Oculus webbläsare. Och då kommer vi in lite grann på målgruppen. Att det här, är det så att man har tänkt då att det primärt ska vara webben eller en dator eller en telefon? Är det som är de liksom plattformar man helst ska använda? Jag tror att det är väl det främst som man ska använda. Men att sitta med ett Oculus headset på sig är naturligtvis fantastiskt att kunna göra det. Så att där skulle vi också vilja kunna göra det och kanske kunna visa de här i vår VR-studio här på museet till exempel som ytterligare ett komplement. Så att det är någonting som vi kommer att fortsätta jobba med ska jag säga. Så att vi får det att fungera på ett bra driftfritt sätt då, eller på ett bra sätt. Och jag föreslår till dig som sitter då med den här Oculusen och känner att det finns någonting där kring gränssnittshanteringen. Vi kan lägga ut ett mejl så att ni kanske kan titta lite grann på vad det är som händer där. Mm, jag tar gärna emot feedback på det. Idéer vad man skulle kunna tänka perfekt. På. Så vi kommer lägga upp din nu bestämmer jag det bara Niklas. Din mejl kommer vi lägga här så att de kan kontakta dig direkt kring det. Känns det okej? Okay? Det blir jättebra. Oh, puh. Då har vi fler frågor. Jag ska scrolla uppåt här. Det är också lite grann kring tekniken bakom. Alltså vilken programvara har ni använt och vilken kamera? Kameran, det är en sån Insta 360-kamera. Och programvaran för att fixa ordning allting. Insta Virtual Studios tror jag heter. Eller Insta Virtual Experience. Blir lite osäker faktiskt nu på den heter. Sen har vi en fråga här kring just arkeologin som jag också har tänkt lite grann på. Att just var den här Öjabimotet, var det någonting som ni gjorde i realtid? Eller var undersökningen avslutad när ni la upp det här? Det som visades i realtid var den här story mappen. 360-guidningen kom strax efteråt faktiskt. Så den kunde man inte riktigt se när det hände så att säga. Så den eftersläpade lite grann. För där finns det då en följdfråga till just det här med realtidsarkeologin. Att kanske ibland vill man inte avslöja för mycket kring platsen eller vad platsen faktiskt har för innehåll. Hade ni några diskussioner kring det? Ja då, det har vi haft. Det är helt enkelt så bra att man kan ju filtrera vilken information som går ut. Så att vi kan helt och hållet bestämma vilken information vi vill visa. Så att vissa saker visar vi inte om vi inte vill det. Tack. Vi fortsätter med frågor. När det kommer till att göra det här, vilka kompetenser behöver man? Och lite kopplat till det, vad är tidsaspekten och liksom hur stort arbete är det? Har ni gjort det in-house helt och hållet?
Ja, allt det vi har sett nu, det är in-house. Och det är ganska, vad ska vi säga, tröskeln är inte jättehög att komma igång med det. Kamerorna är ju oerhört lätta att använda. Du bara kopplar ju dem till exempel din mobiltelefon via Bluetooth, så är du good to go i stort sett. De är väldigt enkla. Själva hanteringen efteråt sen, i den processen, så har du en viss datavana, har jobbat lite grann med liknande saker, liksom, så går det ganska lätt att komma igång med det. Får du en introduktion av någon som har gjort det, så är du definitivt igång nästan in no time, skulle jag vilja säga. Och jag tror tidsmässigt om vi tänker oss den här Wimmerströmska gården. Där var ju vi uppe, jag och Pia-Lena, och filmade. Där höll vi på i 2 dagar och bara hämtade in all data egentligen. Sen själva hanteringen för att få ihop allting tog kanske, säg att det tog 2, 3 dagar. Effektiv tid skulle jag ana, något i den stilen. Och då är det liksom er egen tid som kostar. Tekniken är inte så väldigt kostnads... Eller, det är inte särskilt höga kostnader för de här kamerorna, eller? Nej, det är det inte. Jag tror att kameran låg på 5 000 kronor och programvaran på ungefär lika mycket. Så att det är inte jättekostnader vi talar om. För då, det finns en fråga här från Upplandsmuseet som skulle vilja höra vad du då tror. Jag tror jag vet ditt svar, men om de skulle göra någonting liknande, hur tycker du att de ska göra? Ska de anlita en firma eller göra själva? Jag tycker definitivt att man kan pröva lite själv, men jag tror lite grann det har att göra med vad det är för ett slutresultat du vill ha. Det är nog det lite grann. Ja, om man tycker att det jag har visat nu, om man tycker att det funkar, det är det vi är ute efter, då kan du definitivt göra det själv. Vill man ha någonting som har en lite bättre finish, lite mer, vad ska vi säga, effekter eller någonting, då kanske du ska vända dig till en firma då. Så att det hänger helt och hållet på vilken typ av resultat du vill ha i slutändan. Vilken berättelse du är ute efter. Så vad du vill berätta för vem och vilken kvalitet du vill ha, det är det som avgör. Det skulle jag säga. Pia-Lena, jag tror att du har några frågor antecknade där också. Ja, det har jag. Dels några som... nu får jag knö mig in här lite bredvid. Du får flytta lite på dig. Så jag får plats, jag syns i kameran. Ja, dels så undrar jag hur de olika plattformarna... Vad har ni fått för respons på dem från de som har tittat på dem? Har de använts mycket? Kan ni se det? Ja, på den arkeologiska delen så har vi väl sett att det är relativt många som har varit inne och tittat i alla fall. Jag kan inte säga exakt antal eller något sånt. När det gäller Wimmerströmska så är den så pass ny. Så att där har vi egentligen inte kunnat utvärdera än. För den ligger inte ute på ett sånt sätt så att vi ser det riktigt. Nej. Skulle man kunna... För det här är en fråga som jag som pedagog har fått ibland när man pratar om det här. Skulle man kunna vidareutveckla de här 3D så att man också kan se hur det har sett ut från början? När man kommer till en arkeologisk utgrävning så ser man de här gula pluttarna och att ni gräver, men man förstår inte vad det är. Nej, precis. Ja, men det skulle man ju kunna göra, absolut. Är det någonting ni har funderat på? Ja, vi har funderat på det. Det man kan göra i en sån här 360, det är ju helt enkelt att du länkar in i en 3D-miljö ungefär som jag visade innan här. Där du har gjort en rekonstruktion på någonting. Så det funkar ju att göra. Och det är helt enkelt en fråga om resurser ju. Hur mycket tid och pengar har man i ett projekt för att göra det? Men det är ingenting som ni har fått. Inte explicit så att vi har kunnat göra det så, Nej. men det är inga större problem att göra det. Nej. Nej. Du sa ju också att det är på gång på fler platser. Är det här någonting som ni tänker att ni ska ta med er till varje utgrävning som ni gör? Alla utgrävningar tror jag inte lämpar sig för det. Utan där får man väl filtrera även där. Vilka undersökningar funkar det här på? Men har du en undersökning som är över stora ytor till exempel och har spännande saker, då skulle det här vara ett bra
sätt att göra det på, tror jag. Så att man kan flytta sig runt på en plats på det sättet. Mm. Har ni en öppen chatt också så att ni kan gå in och svara på frågor i efterhand? Ja, vi har inte riktigt använt det på det sättet, men det är fullt möjligt att göra det. Då tackar jag så jättemycket. Det var inga fler frågor i chatten där. Nej. Tack så jättemycket, Nicolas. Tackar. Jättespännande.